Hej allesammans och varmt välkomna till en helt ny video här på min kanal. Jag ska inte låtsas som ingenting, jag vet. Det har gått över 6 månader sedan som jag uppdaterade den här kanalen sist. Men jag har inte legat på soffan och pillat mig i naveln. Sen vi såg sist här på YouTube så har jag släppt min första kokbok. Jag har börjat jobba lite som hemkunskapslärare. Jag har börjat vara med i TV4 Kökets baktips några gånger i månaden. Och sen har jag börjat skriva på min andra bok. Så jag har haft fullt upp, men jag har verkligen saknat YouTube. Alltså jag har haft så kul när jag har laddat upp videos och visat det från grunden hur man gör olika saker steg för steg. Men helt ärligt så var jag inte heller helt nöjd med ljud och bild. Så det var därför som jag kände att jag lägger tid på det andra. Och sen kommer jag tillbaka när jag är lite mer så här on fleek. Grejen är, jag är inte helt nöjd än. Men man kan alltid bli bättre. Och det bästa sättet att bli bättre på något är ju faktiskt att öva. Så jag tänkte, jag kör bara, jag har roligt och sen kommer resten att lösa sig. Men idag ska jag baka brownies. Det man behöver för att baka brownies är bara smör, ägg, choklad, vetemjöl, kakao, strösocker och sen vaniljsocker och bakpulver. Med största sannolikhet så har du nästan alla de här ingredienserna hemma. Kanske bara behöver komplettera med choklad eller liknande. Och sen så är de så himla bra att frysa in också. Så även om det blir mycket över och du kanske bara äter en bit, frys in och ta fram när du vet att du kommer ha gäster på besök. Så kommer det vara perfekt konsistens lagom till att de kommer till fikabjudningen. Men hörni, nu kör vi igång med själva smeten. Och det första jag gör är att smälta ihop mörk choklad med smör. Och det viktigaste när man smälter ihop smöret med den mörka chokladen är att smälta på medelvärme. För du vill inte att chokladen bränns vid eller heller att själva chokladsmöret är för varmt när du ska ha i det i resten av smeten. Så medelvärme och att röra om då och då är det ultimata sättet att göra chokladsmöret till en brownie-smet. Jag sätter på spisen här, medelvärme bakom mig. Och sen fortsätter vi med resten av smeten. Och det vi behöver är 4 stycken ägg. Jag gillar mycket browniesmet så att jag får tjocka bitar. Så vi snålar inte på ingredienserna idag. Sen har jag i strösocker. Och vispar ihop det här till en lite fluffigare luftig smet. Till skillnad från när man bakar till exempel kladdkaka, då vill man inte ha i någon luft alls. Och det är det som gör kladdkakan lite mer kompakt. Browniesar, särskilt fudge brownies, de är sega men de är ändå lite luftigare och krämigare. Och det är både för att man vispar in luft när man vispar ihop ägg och strösocker, även om man inte gör det med en elvisp. Men också för att man har i lite bakpulver. Så nu när jag har tagit sönder äggen och vispat ihop det med strösockret så ska jag gå in med de torra ingredienserna. Men det viktiga är att samtidigt som du gör den här smeten hela tiden röra om då och då i chokladsmöret så att det inte bränns vid. Men nu fortsätter vi med själva smeten. Jag går in med vetemjöl, kakao, lite bakpulver och vaniljsocker. Och sen rör vi om det här till en lite tjockare smet. Den ska fortfarande vara jämn, men den kommer att bli tjock. Sen när vi går in med chokladsmöret, det är då den kommer få en lite lättare konsistens. Och nu när grunden till browniesmeten är klar så har faktiskt chokladsmöret hunnit smälta. Alltså det här är så gott att jag skulle kunna äta det precis som det är. Men nu ska vi vara professionella här och baka brownies och inte äta smet. Så jag kör in den här nu. Alltså det här är så läckert. Sådär. Och så får man börja blanda försiktigt. Men alldeles strax kommer det hela gå ihop till en jämn smet. Det här är så bra vardagsmotion för armarna. Jag är redan trött. Jag behöver inte gå till gymmet, jag bakar istället. Efter lite mjölksyra i armarna och några minuter till så har det här nu blivit den perfekta browniesmeten. Alltså ser ni hur fantastisk den är?
Man blir nästan hypnotiserad när man ser en brownie-smet åka ner så här i en bunke. Men nu ska vi inte leka med smeten utan den ska åka ner i formen så att den kan gräddas och bli sådär härligt seg och krämig. Nu är min brownie redo att äntra ugnen på 175 grader över- och undervärme i 30-35 minuter. Men kom ihåg, tidsangivelsen i ett recept är bara en riktlinje. Många ugnar är väldigt olika, en del är mer effektiva, en del är mindre effektiva. Så första gången du bakar det här receptet så rekommenderar jag dig att sitta vid ugnen, hålla koll och inte sätta timern och bara gå iväg. Men efter första gången, då är det inga problem att chilla under tiden som brownie gräddas i ugnen. Så 175 grader, över- och undervärme i 30-35 minuter. Nu är det några timmar senare och min brownie har inte bara stått i ugnen och goppat sig, den har också fått stå i kylskåpet för att svalna och nå en rätt konsistens. För att det är ju faktiskt lite kladdig när man precis tar ut den i ugnen. Och det är först när den har fått stå i kylskåpet en stund som den når den perfekta konsistensen. Så nu ska jag skära upp och visa er hur mumsig insidan är. Alltså snacka om kladdig brownie. Det här bara måste ni se inzoomat. Det här är den perfekta brownie-konsistensen enligt mig. Och vill du ha receptet så hittar du en länk till det nere i beskrivningen. Du måste testa det här receptet. Har du tidigare bakat brownies och inte blivit nöjd så kommer du att ändra din åsikt om brownies när du väl har testat mitt recept. Och såklart följ mina tips och tricks för det ultimata brownie-receptet. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Likea gärna och kommentera vad du tyckte om den här videon. Om du har några önskemål på kommande receptvideos framöver. Prenumerera, sätt på ringklockan så ses vi nästa video. Ha det så bra, hejdå!